Tja mina vänner, hoppas det är bra med er. Välkomna tillbaka till ännu en reaktionsvideo. Och med oss har vi MC in the place to be. Vi ska kolla på avsnitt nummer 25. Det är ju semifinalvecka, men den kallas något annat. Vad kallas den? Helvetesvecka. Döden vecka. Helvetes semi. Vi ska kolla på det här avsnittet. MC is back in the track. Oj shit, den här pajat. MC är back in track, Fanny in i huset, Jeppe fick lämna förra veckan, Bella fick lämna. Vem mer fick lämna? Johanna fick lämna. Det var jävligt många som fick åka ut. Jag har inte sett det här avsnittet, har du sett det här avsnittet? Nej. Det är som du ljuger. Jag har smygtittat lite, jag kan inte låta bli. Jag älskar att låta bli för att jag verkligen, då blir det så här, oh shit, nu får jag se det. Jag ser det samma dag som ni ser det, jag ser det någon timme innan er bara för att reaktionerna ska bli så äkta som möjligt. Yep. Det ska bli jävligt spännande att se det här avsnittet för att nu börjar det närma sig final och det känns som att alla bara blir tuffare och tuffare och allting blir hårdare. Ja, nöjer jag och nöjer också. Tänk att det snart är slut. Oh my god. Oh, vad ska man kolla på när detta tar slut? Jag vet inte, vad coolt. Love at first kiss. Det känns som att detta är en del av en nu. Ja faktiskt. Det är lite så. Du får ställa upp i din aska, babe. Ja. Aldrig. Det är så att du har känslor för någon hemma i Sverige kanske. Kanske kan spela på det. Varför har du inte sagt det? Va? Va? Vad var det du skulle säga? Ja. Nej, men alltså, nej. Lite kanske. Men inte så. Vad händer? Jag fattar ingenting. Vad händer? Men jag ska spela tillbaka. Som jag tänkte. Nej. Kan jag spela tillbaka? Jag måste se det igen. Det där var det oklaraste. Ja, eller nej. Han har ju redan haft sex med henne. Och han skulle egentligen aldrig göra något för att göra mig ledsen. Anna kom till mig och alltså, vi hade typ sex. Alltså. Vi hade inte sex, men det var verkligen mycket vi gjorde. Vi juckade, hon runkade av mig och pullade henne. Va? Allting. Nu var hon med Christian. Ja. Vänta lite, stopp här, alltså. Här nu. Och runkade av henne. Runkade av han. Han pullade henne. Men... Och hon hade typ sex. Den kanske inte var inne. Alltså... Snabeln var inte inne. Men allt annat. Vänta lite nu. Men vänta lite nu. Stopp nu. Mm. Okej, nu kanske vi det här kanske inte behövs höra. Men i Annas och Christians YouTube-klipp så säger hon ju att de inte gjorde någonting. Är det sant? Tänk om Christian kommer se det här nu. Jag har inte kollat på deras klipp, men jag vet att hon har sagt att de har hånglat. Hon har absolut inte sagt att de har runkat av och pullat henne. Nej. Ja, den är knas. Nu kommer det svart och vitt. På den sista lappen. Eller så var det min. Någon av dem. Gabriella. Viskar du någonting Hennes öra där? Alltså... Viskar du någonting? Ja, jag sa ditt namn tror jag. Vad sa du? Jag tror jag sa ditt namn. Ärligt nu? Ja, och så sa jag bara det är ingen... Jag tror jag sa för jag vet att hon vi pratade. Då visar inte att jag och Gabby pratar någonting. Det är faktiskt synd. Mm. För vi var ändå vänner där inne trots allting. Det har de inte visat alls. De har fått framstå som att vi inte snackar överhuvudtaget. Ja, det är sant. Men jag kommer bara att Gabby kom till mig och sa det. Hon var det så jävla jobbigt med tanke på att hon står med Hermansson. Men att hon ville ju välja dig. Mm. Så jag tror att jag sa det, bara det är ingen fara typ. Och så bara ta smärgen. Jag har för mig det, jag är inte säker. Alltså det här var så sjukt alltså. Jag var så nervös. Vet du hur nervös jag var när jag stod där? Men jag försökte låtsas som om jag var helt cool. Mm. Alla ni sitter där. Stella står där, man vet om att det här är ett stort event liksom. Mm, det är semifinal och det är 50-50 på att jag åker ut. Det är nästan mer än 50% på att jag åker ut för att alla de har ju liksom tjötat in i hennes huvud. Ja fast inte, för Gabbe har inte ställt upp. Det är sjukt att de inte visar den här dagen, för hur mycket spring var det inte den här dagen? Oh, jävlar, Johan, Moos, Hermansson, alla sprang och bara nötade i Gabby. Ut med smile, ut med smile, väl här där, väl här där. Och varje gång de gick ut kom jag tillbaka. Varje gång, det var typ så här. Jag öppnade dörren så stod typ Hermansson, Moos, Johan och snackade med Gabby. Och jag bara, kan jag prata med dig sen efter de är klara? Det var typ så här, man bokar möten. Och jag minns det värsta, alltså droppen var, jag fattar inte varför de inte visade det. Droppen var när Haidar är där inne och snackar med henne. Och övertalar henne och välja ha kvar honom. Och så går jag in och övertalar henne att välja kvar mig. Framför Haidar. Och hon säger okej,
förklara du varför ska jag ha kvar dig. Och sen förklara du varför ska jag ha kvar dig. Så ska sitta där bredvid Heida och förklara varför hon ska välja ut honom. Herregud. Alltså det var så jävla sjukt. Jag har mycket idag. Typisk Emma alltså. Ja, men kom upp när du är klar. Älskar, du säger att det har varit så mycket idag. Jag orkar inte. Jag har gått genom helvetet och kommit tillbaka. Ja, men du och har ändå ett leende. Va? Du vet kanske inte vad jag har gjort till den dagen. Men har du gjort? Du har inte behövt göra någonting. Du har bara behövt chilla. Nej. Du har varit säkrare än fucking himmel. Ja, men jag har kanske sprungit runt och pratat med alla. Ja, okej. Okay. Smiley skit. Jag har ju en anledning att tveka på. Jag bara, du är ju fan sagt, du säger till fan, jag vet inte vad jag ska göra med smile. Ja, men dina känslor, ja. Ja, men det är känslor. Men jag har fortfarande gått och sagt till alla att det känslor, spelar ingen roll. Känslor och spel hänger ihop. Ja, fast jag har fortfarande sagt att du även om jag inte vet nu. Vad jag... Kan jag få prata färdigt, eller? Yeah. Ja. Jag har fortfarande sagt flera gånger att även om jag inte vet vad jag känner så kan han fortfarande lita på mig. Ja, men känslor och spel hänger ihop här. Speciellt med tanke på att man ser klart och tydligt att du inte kan skilja på det. För du blir helt... låg och energilös så fort det är känslor och någonting. Nej, fast den dagen så var det inte för att jag var ledsen över dig utan för att jag hade ont i min mage som jag precis sa till dig. Och därför jag låg sovrummet. Sluta tvivla på mig. Men det är inte jag. Det är det jag menar. Det är det jag menar, jag kände det men du sa aldrig det till mig. Men du sa det i synk. Jag ser det i varje avsnitt. Hur smart är det för mig att säga till dig? Jag har ingen aning om vad jag känner eller vad jag tycker och tänker här inne. Det spelar ingen roll. Då hade du ju skitit i det. Men jag ville ju fortfarande spela med dig. Ja, men vi hade kunnat spela utan att du bara... Nej, för hade jag sagt så hade du inte gjort det. Hur vet du det? Nej, det vet jag inte, säger du själv. Jag vet inte med Emma och bla bla bla. Ja, jag kan inte lita på henne. Jag säger, jag för vet att du inte, inte vet vad jag känner. Ja, exakt. Ja, men bara för att jag inte vet vad jag känner betyder inte att jag inte vill spela med det. Att du inte kan lita på mig spelmässigt. Ja, men tydligen kunde jag inte det. Nej, det kunde du ju. Nej, för att du säger ju själv, jag vet inte, det kommer komma till en punkt, jag skiter i bla bla bla. Ja, det skiter i allting som har mina känslor att göra, ja. Men varför kunde du inte skilja på känslor och spel bara? Vad menar du på skilja på känslor och spel? Det är ju det jag försöker att göra. Hade du bara sagt så här, vet du vad? Den här situationen mellan dig och Gabby, den är överjobbig, jag har tappat känslor men jag hade jättegärna velat spela med dig. Då hade jag sagt, okej, vet du vad, vi kan bara spela. Och då hade jag sett dig bara som en spelare. Och jag hade slutat hålla på med dig och allt vad det hade varit över. Det hade varit över, men vi hade varit en partner. Jag kanske inte ville det. Det är därför jag inte har sagt någonting, för jag vet ju inte vad jag känner. Alltså brudar. Du säger likadant. Nej. Du säger inte heller vad du känner där inne. Va? Du sa ju inte. Nej, du går ju till Heide. Jag vill att Emma ska vara med på bla bla bla. Ja, varför kom du inte och sa det till mig då? Det sa jag. Nej. Det sa jag flera gånger. Det sa jag över många gånger. Du sa ingenting till mig heller. Nej. Jo. Jag tänker inte göra en reaktionsvideos med dig. Så att du vill bara. Gör inte det. Gör inte det. Men jag sa det till dig. Och vet du vad ditt svar var? Nej, det är knas. För att då kommer de andra fatta att vi är tajta. Och alltså, efterhand fattar jag... Nej, så var det inte alls. Det sa alltså, du är så jävla rolig. Jag, jag svär, jag ska ringa till en tigg och säga såhär till dig. Snälla, kan ni ta ut det materialet när jag går till den och säger varför visar du en känsla? Och du säger, det är inte så smart, vi borde hålla lågt nej, och fin. Nej, jag har sagt att det är inte smart att vi på varandra hela tiden som Anna och Christian. Men hela, som Anna och Christian hade vi inte behövt göra. Men vi pratade i princip inte om dagarna typ. Innan pratade vi ju hela tiden. Ja. Yeah. Ja men skitsamma, det var ett jävligt tungt avsnitt. Jag tyckte det var jävligt fett det här avsnittet. Det stod mellan mig och Heidar. Det var riktigt tråkigt att det skulle stå mellan mig och Heidar. För att Heidar var en kille jag verkligen ville ha kvar där innan jag skulle lita på. Och jag tror ändå att Mos i slutändan ångrade lite sitt val. Hade han valt mig och Christian och gått till helvetet, då hade ju förmodligen Christian åkt ut. Och då hade Heidar var kvar, Mos hade fått Anna. Det hade varit bättre för deras sida, för de hade splittrat på ett starkt par. Och sen hade de bara kunnat sikta in sig på att ta ut mig efterhand. Men så är det ibland, man vet ju aldrig hur saker och ting slutar. Men mina vänner, tummen upp om ni diggar det här klippet. Droppa en kommentar om det är någonting ni undrar över. Och glöm inte att subscriba genom att trycka här. Det allra allra viktigaste är att ni är bäst. Peace. Ska du inte säga hej då? Ja, det är gött. Alltså, jävla trött.